Idag har jag med mig Per Pliggen Andersson. Tack. Stämmer det? Stämmer bra. Perfekt. Och du är ju stor i olympiska sammanhang, kan man väl säga, eller? Ja, jag har väl viss erfarenhet av olympisk idrott. Jag har varit aktiv själv 92 i Barcelona och sen har jag varit tränare under 2 OS i Beijing och i London. Och sen Vad tävlar du i då? Jag tävlar i rodd. Okej. Ja. Och var också tränare för en roddare, Lasse Karronen, under 2 OS. Och sen så har jag varit läkare för OS-truppen, chefsläkare i Rio och i Tokyo. Exakt, och som jag förstod innan också så är det ju en dalmas. Stämmer, Leksand. Ja, och min pappa är ju från Vikmanshyttan som jag nämnde, så att det finns ju en koppling där. Jajamän. Ja, får vi se vem som pratar snabbast då. Ja. Och jag tänkte idag så, eller din resa har väl varit lite grann, du har ju varit med, om jag förstår det korrekt, det här OS:et nu som har varit i sommar, det är det första som du inte har varit på då i 15 år. Exakt. Så nu fick jag uppleva OS och se på tv och det var underbart. Hur kändes det då? Det kändes fantastiskt. Det är ju fortfarande några idrottare kvar som jag känner väl. Kul att följa dem och se tävlingarna, för det blir inte så mycket av den när man är på plats. Det är väldigt mycket jobb, man sover kanske 3-4 timmar per dygn och mycket jobb. Så att man hinner inte se så mycket av själva idrotten. Nej, och då är du väl mer fokuserad på exakt det du gör där. Exakt. Liksom, allting annat blir bara blurrigt. Liksom. Det bara händer. Ja. Och sen plötsligt så ser man att någon har tagit medalj och man blir jätteglad. Ja, får man kolla reprisen då? Precis. Och sen så får man vara med och fira då om det blir en medalj på kvällen. Så att det var väldigt kul att se OS på tv, för det blir ju en helt annorlunda upplevelse. Så det var ja, jag njöt i fulla drag de här 2 veckorna under OS. Såg du allt? Ja, inte allt, men jag såg mycket. Och nu finns ju möjligheten att se det i efterhand också på kvällen om det har gått under dagen och sådär. Så att jag följde det noga. Man kan ju se repriserna på YouTube också. Exakt. Men vi är inte här bara för att snacka gamla OS-minnen, utan vi ska ju snacka lite grann om typ prestation och hälsa och sånt där. Typ. Vilken rubrik skulle du vilja sätta på det här samtalet? Jag skulle säga den nya vården, alltså hur kommer sjukvården att se ut om 5 år? För det kommer att hända otroligt mycket, och inte minst att vi går från det reaktiva till det preventiva. Med den nya teknologin och AI som redan är här, kommer vården att förändras i grunden. Och det skapas otroliga möjligheter, inte minst att förhindra att man blir sjuk och att man kan vara aktiv långt upp i åren på ett helt annat sätt än vad vi har kunnat hittills. Vi snackade tidigare om rubriksättningen från ett näringslivsperspektiv, den hållbara medarbetaren. Precis, och det är ju där vi kommer till att hälsa kan vara ett fundament för prestationen, inte bara som idrottare utan även som medarbetare och inte minst inom näringslivet. Och där ser jag ju stora likheter mellan olympier och de som är i åtminstone toppen av näringslivet. Det är väldigt spännande att se. Vad är det för likheter då? Ja, men personligheterna är ju mycket detsamma. Det starka individer, har höga målsättningar, van att jobba hårt, och skillnaden är att de har liksom olika arenor bara. De är vana att bli mätta varje dag. Ja. Man utvärderas noggrant varje dag och det blir en tuff mental utmaning. Vad skulle du säga är de största? För man kan ju förstå det, liksom den här entreprenöriella drivkraften kanske, att liksom, eller om man är någon typ av high performer eller så, och en som vill ta guldmedalj, att det finns likheter. Men vad finns det för skillnader då? Som du skulle se i den personligheten? Ja, men alltså... Är det kroppstyp? Ja, kroppstyp. Jag kanske inte skulle vinna i boxning. Nej, liksom. men jag skulle väl säga att idrotten har kommit betydligt längre
i att man ser vikten utav, och det blir ju självklart för kroppen är idrottens redskap. Men det som är intressant nu, det är ju också att vi ser att det finns inte bara fysiologiska aspekter utan även mentala aspekter ur ett prestationsperspektiv genom att vara hälsosam och vara frisk. Och vara frisk över tid. Minska antalet sjuk- och skadedagar. Det kanske är den viktigaste framgångsfaktorn för en elitidrottare. Den insikten har man inte riktigt i näringslivet idag, men den kommer. För att nästa steg att utveckla ett bolag, det handlar också om att varje enskild individ ska kunna prestera lite bättre. Och där kommer hälsa in som jag tror är en viktig framgångsfaktor för bolagen. Så få sjukdagar som möjligt, det kostar pengar. Jag ser väl mer det som en investering. Sjukdagarna? Nej, att förhindra det. Ja, det preventiva. Ja, precis. Sen har du ju liksom, det finns ju naturligtvis en kostnad också, och speciellt i de övre lagren av näringslivet. De är väldigt svåra att ersätta om det händer något. Precis som en elitidrottare får sjukdagar stora konsekvenser. Så att det här är väldigt intressant, de här likheterna som finns mellan elitidrottare och toppen av näringslivet. Och där förstår man ju liksom de här sportspersonerna som ligger liksom högst upp. Om vi tittar på liksom en Zlatan-person, jag menar, om han missar en match, nu kanske inte han aktiv längre, men om man missar en match så är ju det är ju miljoners kronor borta. Ja, exakt, och det är ju så det fungerar. Jag har ju också varit läkare inom lagidrotten och där har jag ju fått frågan huruvida en av nyckelspelarna skulle vara redo för ett slutspel eller inte. Beroende på om de skulle köpa in en ny spelare. Men vad har de här sportsmännen för vård som inte gemene man har då? Ja, man kan säga generellt så skiljer det väldigt mycket i svensk idrott. Det är ett fåtal idrotter som har bra medicinsk uppbackning. Men tittar vi på det olympiska stödet så är ju det tillgången till snabbvård. Tillgång till att man har en kontinuerlig uppföljning och att man jobbar otroligt preventivt att se till att skador, sjukdomar inte uppstår. Och det är en intressant resa som man har gjort. Där jag började inom idrottsmedicinen, då var man den här reaktiva doktorn som sprang ut när någon hade kraschat i sargen, så sydde man 2 stygn mellan 2 byten och så var det ut igen. Eller fixa korsbandet till att man såg att vänta nu, det här med friska idrottare, det är betydligt viktigare än vad vi trodde tidigare. Så då helt plötsligt så vart jag en del i prestationsteamet där jag var med idrottaren, tränaren, la upp träningen och kom med inspel kring okej, hur ska vi också se till att den här hårda träningen inte medför att vi får för många sjuk- och skadedagar. Men och det här preventiva kan vi ju, och hela allmänvården och så kan vi kika lite på. Men jag tänker, min nyfikenhet tar mig till att eliten, i alla fall amerikanskt sett, jag menar, har du hur mycket pengar som helst så om du är amerikan exempelvis så har du tillgång till en vård som är på en helt annan nivå än vad gemene man i Sverige har tillgång till exempelvis. Och då tänker jag att i en sån här high performing arena så skulle det kunna vara samma sak. Att världsmästaren har tillgång till andra saker än vad gemene man har tillgång till. Nu kanske vi inte pratar preventivt, men om man får något litet brott eller någonting sånt där. Ja, så är det. Och vad är det för hemligheter? Nej, men om Zlatan blir lite snuvig dagen innan match, vad gör han som inte vi gör liksom? Ja, snuva är kanske inte så mycket att göra åt, men vi har ju en selekterad grupp utav läkare, fysioterapeuter, psykologer som enbart jobbar med de här elitidrottarna, eller inte enbart, men som är dedikerade
och där vi får snabba svar. Vi kan agera med en kvickhet som är väldigt skild från den traditionella vården. Och det är klart att där finns det moraliska, etiska perspektiv huruvida en elitidrottare ska ha snabbare tillgång till vården gemene man. Men till saken hör att ska vi vara med och konkurrera om medaljer på stora internationella mästerskap, då är det ett krav. Så att där måste man liksom göra avvägningen. Vill vi ha medaljer till Sverige eller inte? Vill vi det, då måste det här bara fungera. För annars är vi rökta. Och där kan jag tänka mig att liksom, vi i Sverige har en annan syn på det än liksom ett mer elitistiskt samhälle som Sverige kanske inte har varit traditionellt sett. Ju. Ja, alla ska med och så vidare. Så är det. Och det är klart att de här frågorna har jag också brottats med under några år. Men för mig så är det så att jag tror ändå att elitidrotten bidrar med mycket gott till samhället. Och inte minst så såg jag det med all önskvärd tydlighet när jag jobbade på äldreboenden tidigare som doktor. Och såg hur de här äldre verkligen lyste upp när det var fotbolls-VM, OS, längdskid-VM och så vidare. Det bidrar till mycket gott. Och du har en kort period i livet då du har möjligheten att jobba med medaljer som arbete. Och då ser jag att i och med att det finns så mycket gott som det bidrar med så har jag inga problem med det. Nej, absolut. Jag är mest nyfiken på skillnader i liksom själva verktygen som används av ren nyfikenhet. För det är samma sak som Jeff Bezos har ju tillgång till en annan typ av hjälp än en normal arbetare. Så att säga. Ja, absolut. Det är klart att vi kan ju använda oss av metoder som det är väldigt svårt för gemene man att komma åt. Ge mig ett exempel. Till exempel så mäter vi kroppssammansättning på uthållighetsidrottare kanske 3 gånger per år. Vi kan utföra sådana här kontrollerade glukosmätningar så att vi optimerar kosten för återhämtning. Men det är många som har sådana där sockermätare. Ja, nu. Precis. Det är ju framförallt diabetiker. Ja, det var ju det, men nu känns det också som att en del men det har börjar det ju komma. Det börjar komma mer och mer. Men det är ju sådana, och där har ju vi hållit på med sen, jag tror att jag började med det 2006 första gången och började titta på elitidrottare. Men har du mätt glukos och insulin och sånt på dig själv? Ja, jag har testat det. Absolut. Har du någon allmän insikt från avläsningen? Ja, hur viktigt blodsockernivån är nattetid. Okay. För att där ser vi till exempel att vissa sjunker i blodsocker nattetid. Vilket skapar ett stresspåslag för att kroppen kan själv producera socker eller glukos. Men då måste man utsöndra adrenalin, kortisol för att omvandla bland annat protein till socker. För att hjärnan kan i princip bara användas som socker som energikälla. Till skillnad från andra celler som också kan använda protein och fett. Förutom ketoner också? Eller? Ketoner är ju absolut. Laktat kan också användas av hjärnan. Men om vi backar tillbaka, betyder det att man ska äta kolhydrater innan man går och lägger sig eller inte äta kolhydrater innan man går och lägger sig? Ja, men det är ju där man behöver lägga ett pussel, va? Eller är det olika från individ till individ? Det är olika från individ till individ. Vissa behöver extra protein innan de går och lägger sig, vilket för en del då stabiliserar blodsockret under natten. Så det är inte bara det att du ska äta en påse gott och blandat innan du går och lägger. Utan nej, precis. Utan du behöver ha rätt typ av kolhydrater. Sen handlar det också om vilken typ av aktivitet du har på dagen. Och så att det är beroende av många olika faktorer. Och där behöver det finnas en dynamik där du ändrar din kost beroende på vad du exempelvis har tränat eller gjort på dagen.
Men det var lite vi pratade om innan, just det här att alla är olika, och med hjälp av AI som verktyg eller som infrastruktur så kommer det ju i framtiden att kunna skräddarsys både preparat men också liksom scheman för hur man ska agera för att optimera sin egen hälsa. Absolut, och om 5 år då kommer vi att ha en helt andra redskap, möjligheter att jobba med våra patienter, inte minst ur ett preventivt perspektiv. För det som vetenskapen bygger på medelvärden. Det vi har möjligheter till nu är ju att varje egen person blir sin egen kontroll. Det vill säga vi kan få referensvärden från mig själv istället för en grupp människor. Exakt. Och det kommer att revolutionera vården. Ja, och då är frågan, är det Apple Watch version nästa med AI som hjälper oss att komma dit då kanske? Bland annat wearables. Man behöver ju ha wearables. Absolut. Och där vi kan samla stora mängder data på just mig. Och se den longitudinella utvecklingen av olika markörer. Och se när det börjar drifta. Och då kan vi tidigt gå in. Och ju tidigare man kommer in i en sån här process där vi ser att det driftar åt fel håll, desto bättre blir ju möjligheten att göra en förändring. Och det är väl en av de stora vinsterna med AI här framöver. Och också börja förstå och se nya samband som vi inte känner till idag. Ett problem som vi har här och nu idag, det är ju att vi har för mycket data för oss människor att hantera. Vi kan inte förstå vilken av all den data vi har, bara på de variables som finns idag. Vilken är relevant för mig? Vilken ska jag agera på? Och hur ska jag agera på den? Och där tror jag AI kommer att spela en helt avgörande roll. Och hjälpa oss att förstå de här sambanden och hur vi ska agera på det. Finns det några aktiva sådana tjänster idag som jobbar med patienter på det sättet? Eller är det mest i startups och på väg liksom? Ja, det finns många spännande bolag nu som börjar jobba med de här för jag pratade modellerna. Med Magnus Ljungman för några avsnitt sedan. Som ju jobbade med high performers, sustainable peak performance i näringslivet. Just med wearables och sen komma med anpassade planer. Men då är det är ju väldigt... Alltså då är det ju nischat till någon som betalar för den coachningen. Precis. Kan man ju säga. Ja. Och det man vill bygga in i samhället är väl att det är en del av luften vi andas på något sätt. Nästan. Ja, och det är ju det här som jag tror också kan bidra till att vi får en mer jämlik vård. För att vi behöver inte träffa doktorn i samma utsträckning som tidigare om vi går till min bransch. Så att jag är väldigt hoppfull att vi ska kunna få ett friskare samhälle tack vare AI. Just också genom att vi kan få hjälp med diagnostik och sånt som vi idag sitter precis så här som ett patientmöte. Det kommer vi att kunna ta bort mycket av det, tror jag. Och sen det här som vi pratade om när vi hördes också häromdagen. Så pratade vi lite grann om det här med... jag har skrivit upp det här någonstans. Jag kanske jag klipper bort, eller inte. Men just... vad fan ja, du sa vi måste dansa med biologin. Men just det här med att de behoven som man har kroppsligt förändras ju väldigt mycket över livsspannet. Exakt. Och jag kan bara titta på mig själv att jag menar, från och med att jag var typ tonåring så var jag ju superhungrig hela tiden. Och just apropå äta innan man gick och la sig. Det var ju under mina 20s så tog jag sån här kasin shake och grejer innan jag gick och la mig. För annars blev jag helt liksom död när jag vaknade. Liksom. Medan nu när jag är 40 plus så är det, ja, men då är man inne på fasta. Och helt plötsligt så kan jag klara mig utan en måltid eller två. Och det var ju helt av kartan när jag var i 20-30-årsåldern. Precis. Då typ, jag fick ju migrän och dog om jag hoppade över en måltid med 5 minuter. Liksom. Exakt. Så att det är ju det här som behöver komma in, det här medvetandet att det här är
en dynamisk process som handlar om här och nu. Vad har vi för aktivitetsnivå, men också över längre tidsperspektiv. Alltså ett åldrande innebär ju att vi får förändrade förutsättningar och krav. Och tittar vi kring livsstilsfaktorer och hälsa, så blir ju det viktigare ju äldre vi blir. Just det. Att det finns en medvetenhet kring vilka val vi gör. För ungdomen, naturen prioriterade det unga. Där har vi väldigt stora marginaler som förlåter många misstag. Men allt eftersom vi blir äldre så kommer den här att bli mindre och mindre förlåtande, vilket gör att vi behöver bli mer och mer noggranna med hur vi gör våra livsval. Vad har du för... hur gammal är du? Får man fråga sådär? 53. 53, så du är 10 år äldre än mig då? Ja. Vad har du märkt för skillnad mellan liksom 43 och 53? Kroppsligt? Men jag märker av precis det du säger, att ämnesomsättningen är ju på ett helt annorlunda sätt nu. Av olika skäl. Man kanske inte rör sig lika mycket som man gjorde då också. Men helt klart så är ämnesomsättningen förändrats på ett sätt som gör att jag kan ju inte äta precis likadant som jag gjorde när jag var 25 eller 35. Nej, men då var det bästa som fanns för att gå på buffé. Absolut. Och bara klämma liksom. Ja, precis. Och nu behöver man vara mer medveten om vad man äter och när man äter. Det är ju en sån sak. Jag märker att återhämtningen blir längre än vad den var tidigare. Och det kräver en större noggrannhet nu än vad det gjorde för 10 år sedan. Precis, och du låg ju på elitnivå då för kanske 20-25 år sedan. Ja. Och då var ju problemet att få i sig tillräckligt. Det var ju precis som du säger. Det var ju en kamp att få i sig tillräckligt med kalorier. Sätter du klockan sådär som Gunde också mitt i natten? Ja, men princip. Ja. Men var det liksom carbladda eller protein eller både och eller alltihop? Ja, det var ju att försöka. På den tiden hade vi ju absolut inte den kunskapsnivån som vi har idag. Nej. Det har ju skett en enorm utveckling. Ja, det var ju havregrynsgröt som gällde. Det är ju supersnabba kolhydrater. Jajamän, och då var vi ju inne väldigt mycket på det med glykogendepåer och protein, det var ju inte alls på kartan på den tiden. Där var det ju mer att men det får du i det mer än tillräckligt. Det har ju förändrats enormt mycket sen jag var aktiv, hur vi ser på kosten. Och också dynamiken. Då var det kalorier ut, kalorier in. Det var det som var det viktiga. Sen hur vi gör det timingmässigt, det brydde vi oss inte om. Nu har vi en helt annan insikt i att timingen är också oerhört viktig. Att när du äter vad för olika typer av näringsämnen. Det känns ju som första steget i den här trappan. Det var ju liksom för, när var det, 15 år sedan så kom ju det här konceptet glykemiskt index. Exakt. Och det är ju kanske inte något man använder liksom riktigt längre. Eller så gör man det kanske. Men det var ju lite grunden till alla de här andra sakerna. Känns det som. Ja, precis. Får jag bara fråga, för att jag hade ju Johannes Kullberg, om du känner till honom. Jag har hört honom, ja. Kostperson. Och han är ju lite förespråkare, när man är förespråkare för, men han är ju optimistisk och positiv mot en ketogen kost exempelvis, som är inne på med ketoner som järnbränsle och så vidare. Hur känner du som en elitidrottare? Finns det ett utrymme för det inom elitidrotten eller inom en elit i arbetslivet, om man så vill, och gällande den här hållbara medarbetaren, eller är det lite för extremt enligt dig, eller hur känner du? Nej, men jag har ju sett exempel på som utger sig för att ha en sån kost som är framgångsrika. Sen kan man säga på... Pratar vi sport eller? Idrott, ja. Det är väldigt ovanligt. Jag tror att det krävs otrolig noggrannhet. Och mig veterligen är det väldigt få som
som använder sig av den typen av kost på olympisk nivå. Jag tror att liksom, enligt min egen erfarenhet, bara av liksom tyngdlyftning exempelvis. Kör man keto, ja du mår bättre kanske, beroende på vad du har för ingångsvärden. Men du blir ju 10-20% svagare. För att du har inte pumpet av kolhydraterna. Det tar ju tid innan du kommer dit där du liksom någonstans har byggt upp de här ketonnivåerna som behövs och kroppen behöver anpassa sig. Det tidsfönstret är det få olympiska idrottare som har liksom så. Sen har jag för dålig erfarenhet personligen kring huruvida det blir bra för en elitidrottare eller inte. Men jag har ingen ingen erfarenhet i princip hos elitidrottare som har. Men enligt din läkarexpertis och också ny data, om du nu i mogen ålder, liksom där du kanske inte har det här kravet på den här uthålligheten och liksom pumpprestationen, är det någonting som du ser som det är ett alternativ, eller i vilket sammanhang skulle det vara intressant? Nej, men det är klart, det här longevity-spåret, där finns det ju data som visar att det kan vara en fördel. Och det kan nog passa för vissa individer. Sen beror det på hur du gör det och hur extremt såklart det blir. Men det finns ju en uppfattning av att men då käkar du bara bacon och smör sådär. Men då är ju liksom, då är du inne på ultraprocessad mat istället. Ja, vilket ju är negativt, precis. Oavsett vilken kost man väljer. Så är det. Sen så är det vi blir lätt generella. Men olika kostregimer kan ju se olika ut, men det går under samma beteckning. Så det beror ju på, det finns ju allt ifrån periodisk fasta och till att du i princip bara dricker vatten och käkar bacon som du säger. Så att det beror nog lite på hur man gör det. Det viktiga på något sätt är väl att man ser att det finns om vi pratar idrottare, där behöver det finnas en kontinuitet. Och jag tror att generellt så är vi nog inte där ännu, där man liksom bara kan säga att alla ska köra keto. Nej, exakt. Och det jackar ju in i det vi snackade om tidigare, om det här individanpassningen. Liksom, för att det kan ju vara ett verktyg för en specifik problematik eller ett speciellt mål man vill nå för en viss person i en viss ålder. Exakt. Inom ett visst segment. Liksom. Exakt. Så att jag körde ju keto ganska strikt under något år. Och sen nu är jag väl liksom lite halvt kanske. Och jag märkte ju där, och samma med periodisk fasta, att jag menar, det är ju en process när man går ifrån det här insulinresistans-grejen i kroppen på något sätt. Men apropå det du var inne på också med inflammation, låg inflammation i kroppen. Låggradig inflammation. Låggradig inflammation i kroppen. Det känns ju som att mycket av sånt kommer utifrån en del av kosten man äter, varav det kanske är ultraprocessad och kolhydrater. Precis. Som är delaktiga i det. Ja, och där blir det ju i relation till din aktivitet. Tar vi våra elitidrottare, tar vi till exempel längdåkare som har en extremt hög energiförbrukning. Där blir det nästan ofrånkomligt att inte jobba med snabba kolhydrater. För att skapa den här balansen som de behöver. Speciellt efter hårda träningspass. Ja, men det är snabbt in, snabbt ut. Det är snabbt in, snabbt ut, va? Blåbärssoppa i spåret liksom. Ja, nej, men de har en helt annan flax liksom. De har en helt annan... men sitter du framför datorn i liksom 10 timmar, då behöver du ju inte dricka blåbärssoppa så. Nej, det går inte. Det blir inget bra alls. Nej, för då får du ju den här. Då får du ju ont i huvudet. Det fick jag i alla fall när man... Ja. Så att allting behöver sättas i sitt perspektiv. Och jag tänker mig att merparten av de som lyssnar här, eller generellt sett i samhället, är de flesta inte superelit, utan man är någonstans mitt emellan där. Ja, så är det ju. Och problemet blir ju när man tar rygg på
eliten, vad äter eliten, och sen så ska man göra samma sak. Utan det måste ju tas i relation till så många andra saker. Jag tänkte apropå det här med att fylla på glukosreserver och käka mellis och sådär. Du har barn, din son sitter här och bygger Lego i rummet bredvid, och jag har 3 barn. Hade du 2 barn? Eller 1 barn? 5 barn. 5 barn? Åh, herregud. Ja. Oj. Ja, det där är en helt annan can of worms att öppna. Exakt. Det kan vi ja, det kan vi borra i. Det kan vi borra i. Men det som jag tänkte på, och då kan man ju utgå ifrån att du sätter dina barn i olika sportliga aktiviteter för att du vill uppmuntra hälsa och sånt kanske, eller? Ja, alltså jag kan säga att det är ju 20 år mellan äldsta och yngsta. Jag har lite andra ögon nu än när mitt första barn föddes. Hur då? Ja, men jag är inte helt så här övertygad om att elitidrott är sunt. Och ibland så får jag fundera, är det verkligen det här jag vill att mina barn ska syssla med? Däremot så ser jag gärna att de lär sig åka skidor, skridskor, cyklar, så att de kan vara aktiva, simma. På vilket sätt menar du? Är det pressen liksom då, eller liksom fokuset att man... Ja, det är en oerhört tuff bransch. Ja. Och som har blivit tuffare och tuffare. Som alla branscher kanske? Som alla branscher, säkert. Högre konkurrens i allting. Säkert. Elitidrott är ingen friskvård. För mig handlar det om liksom att skapa förutsättningar för att man ska kunna vara aktiv i hög ålder. Och då är idrotten ett fantastiskt sätt att vara det. Sen behöver man inte hålla på med elitidrott. Ibland så önskar jag att tiden kunde stanna när jag tittar på Segeltorps tjejer 11 år. Om idrotten liksom kunde ha kvar den andan, den glädjen som finns där. Jag ser för många exempel på där glädjen försvinner. Är det föräldrarnas fel? Ja, det är en otroligt komplex bild. Men föräldrar är en stor bidragande orsak till det. Utan att se glädjen som aktivitet medför hos barn, det är bland det bästa jag vet. Så jag älskar att hänga på Segeltorps IP och se alla barn som rör sig, skrattar, har kul. Ja, men det är gemenskapen. Det är gemenskapen, det är allt det goda idrotten står för. Sen, och det är så man kan tänka sig back in grotttiden, brukar jag alltid använda apropå evolutionär biologi. Ja. Att man tänker sig att men barnen sprang omkring och lekte och sportade och hade kul för sakens skull. Eller man ser de här bilderna av de här hawaiianska barnen på stranden som sparkar boll och sådär. Och det finns en paradox i det, för jag är extremt tävlingsinriktad själv och älskar hela det konkurrensmomentet att tävla. Samtidigt så är jag tveksam till att jag vill sätta mina barn i en sån miljö. Självklart om de vill det så kommer jag stötta dem till 100%. Men det finns ändå en tveksamhet. Och det här som sker nu med en tidigare och tidigare elitsatsning, en utslagning. Man får inte vara med. Det är någonting som gör ont i själen att se varje gång när man ställs inför det. Du kände ju Petter Menning som jag har varit gäst hos mig tidigare. Och han har ju en bakgrund där han flydde in i sportens värld och på den vägen är det. På grund av olika förhållanden hemma. Om man är nyfiken på den historien så kan man lyssna på det avsnittet. Men det finns ju den andra biten, vilket är liksom den här Michael Jackson-uppväxten eller Tiger Woods-uppväxten där du har en pappa förmodligen då, som kanske någon mamma också, som driver på och har en ambition, kanske på grund av egna misslyckade drömmar eller någonting sånt där, och man piskar på att du ska bli elit liksom. Det är väl den toxiciteten där som du ställer emot om jag precis, att det sker inte på barns villkor.
och ungdomar. Utan det finns andra drivkrafter som gör att det blir mer eller mindre tvingande att sträva efter resultat. Det blir otroligt resultatfixerat i för tidig ålder. Det är en stor utmaning tycker jag. Samtidigt så finns det otroligt fina värden inom elitidrotten också, men det finns otroligt stora problem. Men för du har ju då 5 barn som du nämnde, med 20 år emellan. Är det några liksom, du får väl vara hur öppen du vill, men är det några liksom regrets där gällande just vad du har lärt dig från det äldsta till det yngsta gällande forskning och idrott och hälsa och kost och sånt? Ja, det är klart att det är ett antal misstag som man ser i början där man liksom var lite för het på gröten att de skulle lära sig snabbt. Det var liksom, nu ska du åka slängskidor ikväll klockan 6 och då var det bara det som gällde. Nu finns det ett helt annat lugn kring ett lärande. Lärande behöver få ta tid och jag har ju insett att det går inte, eller det blir inte bra om man använder liksom skohorn för att bara trycka in ett lärande, utan det måste få ta den tid det tar och ett intresse behöver växa fram hos barnet själv. Det är ju det liksom, jag tror framgångsrika entreprenörer eller behöver inte vara det kan vara anställda liksom, eller idrott eller whatever, men du behöver hitta en passion och en egen inre eld. Ja, och glädjen måste få absolut finnas där. Det behöver inte vara kul varje dag, men det måste finnas en grundpassion som det kommer. kan ju börja med ilska också, det funkar ju också bra. Ja, absolut. Men behöver inte sluta där. Nej, men i grunden så måste det finnas en låga, en passion som kommer från dig själv. Det är inte förälderns uppgift att skapa den lågan, utan den lågan måste barn och ungdomar få själva. Vad tycker du om, för det är ju ganska vanligt nu märker jag, att man sätter barnen i sjukt många olika aktiviteter och man skjutsar runt och de har i princip ingen ledig tid och det är hockeyträning 5 dagar i veckan eller tennisträning eller vad det är och det är PT och det är personlig liksom, coach och det är ju lite det där spåret, va? Att det blir kanske lite mycket, eller? Ja, ska man inte döma någon. Nej, men sen ser jag ju också en skillnad mellan storstad och liten bygd som jag kommer ifrån. Här är det en förutsättning att du är i föreningslivet. Och det är ju en generell trend att det här med spontanidrotten försvinner. Det är inte ofta man ser barn som är ute spontant och spelar fotboll efter skolorna nu för tiden. Utan det spelar dataspel. Ja, precis. Det är en stor konkurrent nu till idrotten. Men det har blivit mer och mer åt det hållet att den idrott som bedrivs idag, den är föreningsstyrd. Och ska du syssla med idrott så behöver du tillhöra en förening. Och det är ju synd att den delen börjar försvinna mer och mer, att man måste tillhöra en förening för då blir ju inkörsporten lite högre så att säga. Men har du några allmänna tips och råd då, som både läkare och vuxenmogen erfaren man med en massa barn till de som befinner sig kanske i min ålder och har lite mindre barn? Finns det några allmänna liksom läxor du vill föra vidare? Just där så kan vi sätta punkt för barn. Ja, exakt. Nej, men alltså föreningsidrotten är ju fantastisk. Det är ju, vi ska vara stolta över det i Sverige. Det är ju förhållandevis väldigt billigt ändå att bedriva idrott i Sverige fortfarande. Och det är jag väldigt stolt över. Och någonstans så måste man finns det ett intresse, fånga upp det intresset och försöka odla det intresset, vara det här och skapa rätt mylla för att ett intresse för någon form av aktivitet, det ska man fånga upp tidigt och ha ett lugn över det, men fånga upp de intressen som man ser att barnet har och skapa rätt förutsättningar för det.
och att det behöver få ta tid. Men då kan det kännas fördelaktigt kanske att ha olika typer av aktiviteter och sporter så man får pröva på lite buffébord och sen så får barnet själv välja. Det är välja. jättebra att prova på många olika idrotter. Som man inte säger, ja men pappa har alltid drömt att bli tennisstjärna och sen så... Exakt. Min misslyckade hockeykarriär, det ska kompensera. Nu ska mitt barn minsann bli NHL-proffs. Det är tyvärr för vanligt förekommande. Ja. Och det blir sällan bra. Har du några mardrömsexempel där? Liksom? Känner att det kan påverka relationen? Ja, absolut. Jag träffar ju många ungdomar som inte mår bra. Det är inte bara korsband eller axlar eller hjärtat, utan psykisk ohälsa är betydligt vanligare än vad vi tror inom idrotten. Och även inom ungdomar. Och där förekommer det exempel på att jag gör inte det här för min egen skull, utan det är någon annan som jag gör det här för. Hur kan man jobba med det då? Ja, det är en lång historia. Det är svårlösta. Det känns ju samhällsproblem. Det är många jag pratar med och det märker man ju generellt sett. Alltså liksom, tempot har ju accelererat senaste 15-20 åren. Liksom först med internet, sen sociala medier, nu TikTokifiering och sen kommer ju covid där och du har ju lite lärdomar från covid också, men världen är ju rykande just nu kan man säga. Jajamän. Det är ett högt tempo. Ja. Skönt att vara pensionär nu kanske, slippa titta på från sidelines istället. Ja, men det finns ju möjligheter i det här också naturligtvis. Men det är klart att utmaningarna tror jag är betydligt större nu än vad de var för 20-30 år sedan. Och om vi kikar då på oss liksom kanske mitt i livet eller vad man säger. För du har ju hoppat av din läkar/sportkarriär delvis och hoppat in i den här AI-startupen istället. Vilket ju är det som jag tycker är intressantast, även om hälsa är, det är en del av livet så att säga. Men berätta lite grann, vad är det ni gör och varför? På Sentient. Sentient, ja precis. Nej men jag såg ju här för 5-6 år sedan någonstans, vart jag approcherad av olika entreprenörer inom digital utveckling kring hälsa. Och jag förstod att det här kommer att revolutionera vården. Och jag var väldigt nyfiken på att jag skulle gärna vilja vara med på den resan av ren nyfikenhet. För mig har det alltid varit, hur kan vi utveckla kvaliteten inom vården? Och jag hade lovat mig själv att inte bli en gammal bitter doktor. Och sen så plötsligt kände jag att vänta, nu håller jag på att bli det. För jag såg inte att jag hade rätt förutsättningar att titta på det här. Och då fick jag, då har jag slagit saken själv. Och sen fick jag kontakt med ett gäng som kunde det här. Och så slog vi ihop våra påsar. Och en otroligt spännande resa att... jag med mitt kliniska, för jag har ju varit superkliniker där man verkligen jobbar med en patient i taget och jobbat med att hitta de här lösningarna för varje enskild individ. Att sen helt plötsligt se att vänta nu, den här kunskapen kan vi ju få ut till en på ett helt annat sätt, en skalbart sätt. För en stor frustration för mig har alltid varit att jag kan hjälpa bara en patient i taget. Och jag har alltid också varit intresserad av det förebyggande. Och helt plötsligt nu så ser man ju helt andra möjligheter till att få ut det här. Och också på ett kostnadseffektivt sätt som vi inte hade tidigare. Och vad är ert liksom mission om man så vill då? Alltså vad är det ni vill förändra och vad ser ni i spåkulan? Nej men i grunden så ser man, skulle man kunna lämna ett litet bidrag där vi ser att vi kan skapa ett friskare samhälle. Det är det vi brinner för.
och hitta det här, vi kallar det för digifysiskt. Alltså jag tror fortfarande att vi behöver ha viss fysisk kontakt i vården framöver. Men att hitta det här sweet spot där man har en bra balans. Att selektera fram vem är det som ska behöva träffa en doktor, en psykolog eller en diagnostiken? Det är diagnostikdelen, men också att titta på de här nya möjligheterna som finns med att jobba förebyggande. Att integrera det här wearables, datan exempelvis, med de blodprover och de mätdata som vi traditionellt har i vården, och få en systematik kring det. Men ser du i framtiden att alla har någon form av wearable? Liksom? Ja, det är jag helt övertygad om. Kör man då, för jag tänker på de här ringarna och Apple Watch och så vidare, en del av de här eller de här glukosmätarna, en del har man ju under en period och får vissa insikter. Känner du, eller liksom, nu håller ju Elon Musk på att göra de här Neuralink och koppla in direkt in i liksom, rätt in i centrat. Känner du att det blir lite såna här cyberpunk inbyggda funktioner som man kan kommunicera med, eller? Nej men jag tror att vi kan få väldigt stora effekter av att bara bearbeta den datan vi har idag hos många. Bara det kommer att skapa extrema effekter, tror jag. Sen är det klart att ibland börjar man ju fundera om man ska operera in liksom sensorer i hjärnan och så vidare. Det känns det kommer ju. Ja, det kommer också, men vi behöver inte gå så långt, utan där vi är idag med den enorma datainsamling som redan finns, kan vi komma väldigt långt om vi har en systematik kring hur vi använder den datan. Och där blir det väldigt intressant när från mitt medicinska kliniska perspektiv möter då de som kan det här nya teknologin och AI och den biten. Det är otroligt spännande möten som ger mig väldigt mycket energi. För att traditionellt så hamnar man mycket att det blir lite som nästan lite inavel. Man pratar bara med läkarkollegor och så vidare. Men här kommer det in nya entreprenörer, intelligenta människor som brinner för hälsa, fast med helt annan bakgrund och helt andra kunskaper. Och de mötena är otroligt spännande. Ja, och det är ju det här preventiva och det som vi inledde med, den hållbara medarbetaren. Och det kan ju bara vara den hållbara hälsan eller den preventiva hälsan, eller hur man nu vill branda det där. Precis, och det är ju det här som blir så spännande när man kan använda kunskaper som vi har fått från olympier, Formel 1-bilar till befolkningen i övrigt, och se då de ibland häpnadsväckande effekterna där man verkligen kan bidra med någonting. Det är för mig just nu lika roligt som när någon vann en olympisk guldmedalj för 10 år sedan. Det här är ju någonstans vårt viktigaste uppdrag som doktorer. Det är ju faktiskt att inte kanske skapa medaljer till Sverige, utan att vi kan bidra med någonting till den allmänna befolkningen. Folkhälsan, exakt va. Och då tror ju jag att vi inom elitidrotten, vi har kunskaper som kan bidra till det. Och där vill jag gärna se om man kan dra sitt strå till stacken. Hur ser du, om vi tittar liksom 5-10 år framåt, att vården har förändrats? Eller vad är drömbilden? För nu har drömbilden är ju att det ska finnas betydligt bättre förutsättningar att jobba preventivt. Jag tänker tillbaks när jag jobbade på en vårdcentral. Där hade vi fullt upp att överhuvudtaget klara av de allra svårast sjuka patienterna. Det fanns liksom ingen luft i systemet att kunna jobba förebyggande. Och
var väldigt frustrerad för man såg att med små åtgärder skulle vi kunna göra stor skillnad. Och där tror jag AI kan hjälpa till, för att det gör ju att vi behöver inte ha så mycket personaltimmar för att åstadkomma stora effekter. Så förhoppningsvis, så min förhoppning är att någonstans någon gång skapa en modell som man skulle till exempel kunna erbjuda en vårdcentral. Så här skulle ni kunna jobba kostnadseffektivt med er patientpopulation för preventiva insatser. Spännande. Ja. Vill du ha mer kaffe? Gärna. Nu kör vi. Du har gjort en elkonvertering nyligen. Ja. För hjärtflimmer. Jajamän. Min mamma har gjort otaliga sådana. Hur kommer det sig att du kom in på det spåret? Nej, men vi nämnde ju att elitidrott är ingen friskvård. Nej. Och då kan man säga att för detta uthållighetsidrottare som man bedriver det på elitnivå har ju 5 gånger ökad risk att få flimmer. Så det är väl sannolikt en del i det här. Jag vaknade upp en natt och kände att vänta nu har jag nog ett flimmer. Och du visste vad det var? Du ja, jag kände... Men du är ju läkare. Jag har jobbat otroligt mycket med just kardiologi, hjärta och idrott. Sen har jag en väldigt god vän som är otroligt skicklig inom just arytmier som det här kallas för. Så det har varit ett stort intresse och många av mina, eller många, men jag har ett antal vänner som har drabbats av det här. Som jag och du ser att det är fler elitidrottare då som drabbas av den här typen av... Ja, inom uthållighetsidrott. För där kan man ju tänka sig annars ut och jobba med kondition, du får ett större hjärta va? Eller ja, och det är väl sannolikt det som är en av orsakerna också till att du har en ökad risk. Man ser att förmaken blir lite större hos uthållighetsidrottare och det misstänker man vara en orsak till flimmer. Sen är det inte riktigt fastslaget vad det exakt är som gör att det blir en ökad risk. Och det är bara män också som kvinnorna har inte den här ökade risken. Ja, men man är ju varken man eller elitidrottare. Nej, sen kan man ju få, alltså det står ju skrivet i stjärnorna vad orsaken är. Sen kan man ha till exempel har man tränat, tävlat med en hjärtmuskelinflammation kan det bli en ärrbildning som i sin tur leder till en ökad risk. Så det finns många orsaker till varför man kan få det. Hos den övriga befolkningen så är ju högt blodtryck en av dem. Ja, de vanligaste orsaken till att man får ett flimmer. Så det finns många orsaker till att man får det. Men jag kände ju av det här och det här är ju varit ett bra exempel på vad den nya teknologin kan medföra. Så då hade jag möjligheten att ta mitt EKG med min klocka. Och då var ju diagnosen klar. Så jag var i Leksand vid det tillfället och så jag åkte in till Falun och på kardiologkliniken där har jag jobbat tidigare. Och hälsade på mina gamla kollegor som jag inte träffat på 15 år och sa att nu har jag ett flimmer, nu får vi fixa det här. Och det är klart att det är också intressant att bli patient. Hur man tänker och hur liksom man brottas med känslorna och brottningsmatchen mellan det logiska och känslomässiga. Fick du några liksom nej, men alltså, ett problem med förmaksflimmer det är ju att du har det är en av de vanligaste orsakerna till stroke. Så att det är klart att det låg där bakom. Okej, får jag en stroke nu? Liksom så här. Sen vet jag att inom 24 timmar så upphör de här förmaksflimren av sig självt och så vidare. Så det var min hustru som bara satte ner foten och sa att nu får du fan åka in här. Hon hade gått in och googlat på 1177 och sa att men man ska uppsöka vård om man har ett förmaksflimmer och det var väl bra att hon
vara lite tydlig där. Men fick du någon sån här nära döden liksom känsla, eller började du liksom ransaka din framtid och dina mål i samband med det här? Eller? Ja, men det blir ju liksom, okej, ska jag få en... Och jag menar, risken är så låg utifrån, för det finns olika scores som man har, vilken risk man har för att få flimmer eller för att få en stroke i samma. Det snurrar i min hjärna, samtidigt som känslan, jag är 5-barnspappa här nu, liksom, du har ett ansvar för familjen och men det vart en otroligt lärorik upplevelse, för att just när hjärtat blir påverkat så blir det för mig i alla fall en helt annan dimension av oro än om jag har fått ont i knät av någon anledning. Ja, du kan alltid hugga av benet, men hjärtat blir svårt då. Nej, det får stora konsekvenser. Ja. Så att där vart det verkligen en brottningsmatch mellan det känslomässiga och det logiska. Fattar. Finns det några liksom allmännyttiga insikter man kan få av det här som 43-åring? Ta det lugnt med alkoholen. Är det där det ligger, eller? Ja, det var semester och det hade blivit lite... Någon flaska vin? Någon flaska vin för mycket under en veckas tid. Och det är ju en viktig bidragande orsak till att du kan få ett flimmer. Så där får man ju tänka till. Men då kom du in och såg, som du nämnde, vården från patientsidan. Och vi var inne på liksom den preventiva respektive reaktionära, eller vad man nu ska kalla det för. Reaktiva vården, precis. Som är liksom sätta plåster på symptomet. Istället för att se till att man aldrig får symptomet. Hur ska man liksom, innan all den här datan finns tillgänglig, eller jag menar, min mamma har också en Apple Watch och ser hjärt och sånt där. Men och som vi var inne på också, olika åldrar medför ju liksom olika problem. Och om man är ung så tänker man ju inte riktigt på sin dödlighet. Nej. Och det är ju inbyggt så, för att annars så tas ju inga risker och samhället utvecklas inte. Exakt. Så att det är ju liksom en genetisk förutsättning för någonting, va? Men vad kan man tänka på i olika åldrar då? Liksom, om man är 40, 30, 20, vad bör man tänka på själv innan man börjar, alltså innan alla får den här datan tillgänglig, om man så vill? If it makes sense, min frågeställning här. Ja, nej men alltså jag brukar tänka liksom med de stora penseldragen, så är det ju så att någonstans är det så här att vi bygger upp saker och ting till ungefär 50. Alltså vi bygger upp en viss muskelmassa, vi bygger upp en viss uthållighet. Där sätter du in på kontot. Sen så från 50 någonstans, 50-60 där någonstans. Det börjar tidigare, men det är då vi verkligen ser den här signifikanta nedgången som vi har. Har vi då investerat på kontot så vi har en bra muskelmassa, vi har en bra uthållighet. Och nu pratar vi inte elit, utan nu pratar vi hälsa här. Så att det finns på kontot. För att nedgången kommer, vare sig vi vill eller inte. Vi har inte liksom idag lyckats hacka den koden så att vi slipper den här nedgången, utan det drabbar oss alla. Och då handlar det mer om att hur ska jag då påverka den här lutningen som finns. För den kan vi signifikant påverka. Så fram till 50, då tänker jag, då ska vi jobba med att bygga upp. Så vi har ett bra startkapital när nedgången börjar. Så att det börjar från en högre nivå. Sen från 50 så handlar det mer om att påverka lutningen på kurvan. För att vi vet att från 50-årsåldern som ett exempel så tappar vi ungefär 1% muskelmassa per år på populationsnivå. Men det är otroligt påverkbart hur mycket du tappar. Så att från 50 och framåt då tänker jag mer, istället för att tänka hela tiden att bli starkare, bli mer uthållig, hur ska jag bibehålla det jag redan har? Så. För då har man det mindsetet, då är min erfarenhet att det är lättare att få kontinuitet. För att det vi glömmer många gånger, det är att kontinuitet, det är den viktigaste
eller kontinuitet, det är det som är viktigt för framtida hälsa. Inte, vi är väldigt fokuserade på vad är den optimala kosten, vad är den optimala träningen, hur ska förhållandet mellan styrketräning och uthållighet se ut, hur många steg per dag, utan istället titta på hur har mitt senaste år sett ut, har jag haft kontinuitet? Det är den frågan du först ska besvara. Har du inte haft kontinuitet ska vi börja med att skapa förutsättningar för kontinuitet innan vi börjar på detaljnivå och se vilken typ av träning, kost etc. som är den optimala. Och då behöver du sätta det i ditt livspussel. För att gör du inte det, då är det väldigt, väldigt svårt att få den här kontinuiteten. För du behöver avsätta tid och det underskattar vi. Men du ska ju samtidigt ha ditt arbete, du ska samtidigt ha din familj, dina vänner. Hur mycket är realistiskt att jag ska avsätta? Den tankeövningen behöver man göra för att du ska skapa de här förutsättningarna för kontinuitet. Om man ska ge något allmänt råd, liksom typ av träning, promenader, styrketräning, mängd i veckan. Finns det något sånt som du har att rekommendera? Det ser väldigt olika ut, men någonstans så är det viktigt att man får in styrketräning, framförallt från 50-årsåldern på något sätt. Det behöver inte vara att du går på ett gym, men just och det är att både män och kvinnor, att bibehålla muskelmassan för att det skapar förutsättningar för aktivitet. Problem med rörelseapparaten kanske är den viktigaste orsaken till att du inte kan bibehålla ett aktivt liv. Och det förebygger vi väldigt mycket genom att bibehålla muskelmassan. Så det behöver bli ett ökat fokus på det efter 50. Men tänker du, eller liksom hur mycket tränar du? Tänkte du liksom att bättre att köra 20 minuter varje dag eller liksom tunga pass 3 gånger i veckan, eller har du någon, eller är det skitsamma? Ja, det har väl varit en process på kanske 10 år för mig. Men jag tycker jag har lyckats hyfsat nu att gå från prestationsmål till hälsomål och skapa de här förutsättningarna för hållbarhet eller kontinuitet. Jag har varit väldigt dålig på det för att jag gick sönder väldigt mycket. Sen har jag ändrat i min träning där jag framför allt nu... Menar du att du tog i för tungt eller? Ja, exakt. Och någonstans blir mer polariserad. Det vill säga när du kör lugnt så kör du lugnt. När du kör hårt då kör du hårt. Just det. Och jag har dragit ner på de hårda passen. Och jobbar mer på den säkra sidan så att säga. Så lite lättare vikt, lite fler reps då typ eller? Exakt. Och sen så har jag färre gånger så att jag försöker få in 2 dagar i veckan där jag har någon typ av styrkeinslag i min träning. Kör du det på gym eller kör hemma eller vad? Jag brukar nu har jag möjlighet att ha ett gym där jag jobbar så det blir väldigt enkelt för mig. Men jag kör basic övningar hemma, armhävningar, upphopp. Bara väldigt enkelt, kort. Och det var en jätteprocess för att många gånger nu kan jag känna men jag har ju inte tränat liksom. Så, utan här handlar det mer om att man får aktivera musklerna mer än att man känner att man verkligen har tränat. Så att någonstans har jag gått och jobbat mer åt det lågintensiva hållet. Men om man är liksom 25-30 års åldern då ska man väl pumpa på ordentligt? Då ska du pumpa på ordentligt. Då har du liksom ungdomens marginaler och det är klart det ska finnas en tanke, man kan gå sönder då också, men konsekvenserna blir inte lika stora. Där finns det betydligt större utrymme för att ha bra tryck i träningen. Så. Nu när jag är 50 då kan jag liksom
nu till och med så räknar jag promenader som träning. Det kunde jag inte tänka mig för 5 år sedan. Jag försökte köra promenader. Jag tog en promenad här innan vi Ja, drog igång. det är underskattat. Men det är skönt att bara, och så Absolut. flaxar man lite med armarna och sådär. Absolut. Men hur är din erfarenhet av promenad respektive löpning? Löpning är ju en oerhört belastande idrott. Otroligt effektiv. För att du får... Alltså på vilket sätt? Effektiv på... Ja, för hjärta och kärl. För framförallt den centrala uthålligheten, alltså hjärtats pumpkapacitet. Så det är sånt som kan motverka eventuella hjärtflimmer då, tänker man kanske? Ja, absolut. Och jag menar, någonstans träning är ju i grunden väldigt förebyggande för, om vi tar förmaksflimmer så att säga. Det är bara extremidrottare som har en ökad risk. Men löpning är ju så fantastiskt för det är så lättillgängligt. Du kan bara ta med dina skor om du ska ut och resa. Så att det blir ju gjort. Va? Men problemet, som nu är jag bias för jag ser ju bara problemen oftast. Det är ju att du har ju ungefär någonstans mellan 4 till 7 gånger din egen kroppsvikt som belastar dina leder för varje steg du tar. Vilket gör att den idrotten är känslig för överbelastningsskador. Så att du behöver ha en väldigt hög hållfasthet för att tolerera löpning över tid. Så att löpning är en fantastisk träningsform så tillvida att du får kontinuitet i det. Och där är det också någonting som jag verkligen så här, är det så att du har kontinuitet i din löpning då har du hittat rätt. Va? Men är det så att du kan springa ett par 3 veckor och sen går du sönder någonstans och sen så får du vila ett par 3 veckor och sen är det på igen liksom. Då måste man backa bandet och då kanske du måste använda dig av styrketräning ett tag för att bygga upp den här hållfastheten och framförallt ha en helt annan progression än du har haft tidigare. Är du ute och springer veckovis? Jag har fått lagt ner det för att jag tycker priset är för högt. Jag går sönder hela tiden. Så. Är det knän eller? Det är knän och det är någon hälsena och så blir det, och då får jag strunta i mycket träning bara för att rehabilitera det. Så det har jag liksom valt att lägga åt sidan. Därmed inte sagt att man inte ska springa, men det viktiga är att du får kontinuitet i din träning. Om man ska försöka summera ihop det här snacket då till apropå den här hållbarheten eller långsiktigheten, den optimala preventiva hälsan hos medarbetaren eller hos individen. Vad finns det för liksom nycklar vi skulle kunna bara, för den som bara har 5 minuter på sig? Vad ska man ta med sig liksom? Vad är de stora insikterna som gör att vi får ett bättre samhälle? En bättre folkhälsa? Ja, det är ju alltså att bevara aktiviteten. Det är liksom nummer 1. För aktivitet, vi har inte berört det så mycket, men det är även den psykiska hälsan. Och där handlar det om att med ökad ålder bli mer och mer noggrann kring din planering, hur du tänker kring exempelvis träning. Och där du behöver bli mer och mer noggrann kring kosten. Där du behöver bli mer och mer noggrann kring ditt alkoholintag. För det är någonting som påverkar återhämtningen mer än vad vi tror. Just alkohol, det är ju många som slutar nu. Alltså det känns som det är lite populärt att ja, och där tror jag tror att där har de här wearables bidragit väldigt, väldigt tydligt till det. För att nu helt plötsligt så kan du få data på vad har hänt om jag har druckit till exempel med min sömnkvalitet. Vad händer med pulsen nattetid den dagen du har druckit? Du kan objektivt se hur det påverkar din kropp negativt. Jag dricker alkohol, men helt plötsligt så blir det att nu tänker jag till på ett annorlunda sätt. Liksom att man väljer ut sina tillfällen mer. Så att det är ett väldigt konkret och bra exempel på hur den här nya teknologin faktiskt hjälper oss. Vågar du uttala dig angående att dricka 1 glas vin per dag respektive dricka 1 flaska på fredag?
Ja, det ser vi att just att inta stor mängd vid ett tillfälle är ofta sämre än att dela upp det. Om man generellt ska hårdra det så. Gäller det också då lördagsgodis och socker? Ja. Alltså om man är duktig då att hålla sig borta från socker så länge som möjligt och sen shit, nu är det lördag och så bara frossar man. För socker sägs ju påverka levern på ett liknande sätt som alkohol. Ja, precis. Det är intressant. Fettlever. Just Det är nu... det kommer att bli den vanligaste orsaken till levertransplantation. Och är det sannolikt redan i USA. Det är inte alkohol utan det är fettlever och det har med kosten och fysisk aktivitet att göra. Vad gäller sockerintag generellt så är ju det en viktig del som man behöver tänka på, speciellt när man kommer efter 40 någonstans, att dra ner på det så mycket som möjligt. För att förtydliga när vi pratar socker, en del är förvirrade kring vad socker egentligen är. Ja. Är det vitt socker, är glukossocker, är fruktossocker? Hur skulle din definition av socker? Jag brukar försöka förenkla det. Snabba kolhydrater, alltså det som har det vi kallar för raffinerat socker, det här vita sockret. Just det, ja men då är det cigaretter. Ja, det är gott och blandat cigaretter. Glukos är ju socker också. Absolut, vi behöver det för att överleva. Så att det är inte... om du äter potatis, du får rätta mig om jag har fel, du som är läkare, men potatis och den typen av kolhydrater är ju stärkelse som omvandlas till glukos i kroppen så snabbt. Exakt. Vilket gör att du får den här höjda graden av blodsocker och insulin. Ja. Men om du äter cigaretter så får du ju fruktoset ner i levern. Om jag förstår det korrekt, vilket är en motsvarande effekt som alkoholen, att det bryts ner där som en toxin typ. Precis, och samtidigt så har ju det här inga andra näringsämnen i sig, så att du får ju bara socker i princip. Och smakämnen. Från labbet. Ja, precis. Så att hushålla med det är också viktigt. Och då kommer vi tillbaka till det här att vi behöver bli mer medvetna om vilka val vi gör och när vi gör det. Jag själv äter godis, jag dricker alkohol. Så att det handlar om att leva också. Men en ökad medvetenhet, och där bidrar det här nya teknologin till att vi kan få objektiv data. För data gör att vi kan ta rationella beslut. Och då finns det en helt annan medvetenhet kring när vi ska passa på att göra olika saker som vi tycker bidrar till en ökad livskvalitet, även om det kanske inte är det optimala för en fysiologisk hälsa. Jag brukar tänka, apropå den fysiologiska hälsan, lite grann att man hela tiden backar tillbaka till den här grottmänniskan på något sätt. Alltså det blir väl lite paleo-tänk, fast inte så extremt, men ändå så att säga, vi formade under de förhållandena som rådde då för 100 000 eller flera miljoner till 100 000 år sedan. Det är en väldigt bra strategi. Jag brukar själv använda mig av den. Liksom. Jag tänker liksom evolutionärt kring hur har evolutionen tagit oss dit vi är, så att säga. Vad är det som den bygger på? Och sen så försöka dra slutsatser utifrån det. Va? Ja, men och sen lever vi ju i ett modernt samhälle, men om man bara tittar då på hur vi evolutionärt har formats. Exakt. Det är ju det här liksom att vi kokade inte pasta, vi åt inte bröd, åt vi någon potatis eller någon rotfrukt så hittade vi den under marken och åt den rå då, förmodligen. Liksom. Och då kan man ju tänka sig att om vi tittar på de här jägarsamlarstammarna som finns någonstans i Amazonas eller på någon ö ute i Stilla havet, så är det ju den typen av kost de har, och de har ju inte de här inflammatoriska sjukdomarna och de här moderna symptomen som vi har idag. Och då kopplat också till en hög aktivitetsnivå.
Absolut, ut och hunter och gathrar. Absolut. Men får jag bara säga, eller en intressant fråga, för att jag brukar resonera så här att de levde generellt sett längre. Eller jag tänker mig att det finns en retorik kring att alltså att de dog i 40-årsåldern som min fru hakar på. Men jag tänker, ja visst, absolut, du bröt benet och ja, då dog du typ. Men blev du gammal så blev du ju friskare gammal. Hur är din tanke kring det där? Nej, men vi har ju blå zoner brukar vi kalla det nu också, sådana här samhällen som inte har kommit i kontakt med, men det är lite med den nya världen så att säga, och där ser vi ju precis det du är inne på, minimal förekomst av hjärt-kärlsjukdomar, diabetes, de här stora problemen som vi brottas med idag, där dör man ju av andra orsaker, mycket infektioner. De har ju inte tillgång till sjukvård. De har inte antibiotika. Och det är ju där den här reaktiva... Olyckor och infektioner är ju en betydligt relativt vanligare orsak till döden vad vi har i vårt samhälle. Och det är ju där den här moderna sjukvården är i sitt esse. Det är ju liksom att tillföra när det händer en sån ett akut tillstånd och hantera det. Där ligger vi ju 100% liksom före. Ja, vi har en... men däremot det här preventiva ligger vi 100% efter på något sätt. Ja. Så att förena de två värdena är ju en spännande tanke. Precis. Ja, några andra avrundande ord, annars så känner jag väl att vi börjar knyta ihop säcken här. Nej, men det var otroligt spännande att träffa dig. Det var också intressant att höra din resa här som entreprenör, och som jag tycker liksom rimmar väldigt väl med hur det är att vara elitidrottare. Så att otroligt tacksam för... Det finns ju likheter, man måste väl vara lite enkelspårig och galen på ett sätt. Ja, nej, men jag är väldigt tacksam för att jag fick förmånen att komma hit och träffa dig och göra det här. Tack så hemskt mycket. Och om man är nyfiken på dig, vad följer man dig enklast eller bäst? Ja, vi har ju en hemsida, och det är en startup som 53-åring får förmånen att göra. En startup är ju otroligt intressant. Så vi har en liten hemsida och håller på att bygga upp det här företaget nu. Så att där finns det kontaktuppgifter. Sen så skriver jag lite artiklar i Svenska Dagbladet varannan vecka. Så där kan man också får man väl söka upp det på LinkedIn också. Exakt. Det är där exakt. Det hänger. Ja. Tack Per. Tusen tack. Step into the lounge.